Mitt namn är Olofsson. Clark Olofsson. Och nu jävlar ska ni få höra min story. Du har säkert hört talas om mig. Bankrånare på världskändis över hela världen. Jag blev Stockholmssyndrommannen med hela världen. Men fan, det borde heta Clark Olofsson-syndromet. Om jag inte kunde vara bäst på att vara bäst. Är du redan klar? De är proffs att göra. Helvete också! Skulle jag fan med vara bäst på att vara sämst? This is Sir Robert! Och jag har alltid haft en jävla massa kul. Skit på det! Kan vi inte prata lite om din pappa? För det känns som att du är rädd att bli som honom. Vad fan, du vet ju, det här jävla samhället, de har aldrig gett mig en ärlig chans. Jag vet. Jävla skit. Du har så mycket att ge. Du skulle kunna bli en förebild. Helvete! Tycker du det är viktigt? Olofsson. Janne Olsson är för jag. Norrmalmstorgsdramat. Det som gjorde mig till superkändis. Du kan lita på mig. Fan, det låter som att de har kul. Jag ska vara en ängel. Och jag vet att jag är en jävla galning. Och jag försöker. Ja! Let the party begin.